Nå? Det var bra. Det var bra gjort. Kommer du ihåg det? Ja. Oj. Kommer du ihåg det där? Ja, det är klart jag kommer ihåg det. Ja, vad var det då? Det var en väldig blandning skulle jag vilja säga utav en massa grejer. Ja, men sången. Ja, det är ett band som jag gjorde när jag var väldigt liten, när jag var 13 år ungefär. 13 år, ja. Du blev refuserad av Småstad, tv-programmet. Ja, det stämmer nog. Ja, tillsammans med en tjej som hette Elisabeth. Ja, vi var 3 tjejer som sjöng på den tiden. Ja. Det stämmer. Har du läst på? Nej, men Elisabeths pappa Peter skickade oss det här bandet. Ja, jag vet att hennes bror hette Peter, men jag tror att hennes pappa hette något annat. Undrar om inte han hette Jakob. Skål och välkommen, det är underbart att vara här. Ja, det är kul att vara här. Tack. Skål. Det här var alltså när du var 13 år och då sjöng du att du ville se ut som Brigitte Bardot. Ja. Men nu sitter du här med din nya look. Ja. Den nya Agneta. Är looken viktig? Den måste harmoniera med materialet på LP:n. Det är väldigt viktigt tycker jag. Och sen vill man förnya sig hela tiden och försöka se så bra ut som möjligt. Ni killar har det ju ganska bra, ni kan se ut på ett visst sätt och sen är det bra med det, men vi måste hela tiden försöka att förändra oss och se så bra ut som möjligt. Och så att det då stämmer med det som man precis har gjort då. Nu har du och Lolo Murray här kämpat i 3 timmar för att du var lika vacker när du kom, men nu är du en annan Agneta, nu är du artisten Agneta. Ja, man måste skilja på det tycker jag, ja. Det är viktigt. Men när du höll på i USA, då var det 7 stycken som slet i dig. Ja, det var 7 italienare och så var det en amerikan. Ja. Och de höll på i 3,5 timme för att få fram den här nya looken då, som man kallar det. På vad sätt harmonierar din look med den nya musiken? Ja, det låter väldigt fräscht. Det låter väldigt mycket 1987 alltså. Och då kan man inte se ut som man gjorde kanske för 10 år sedan. Det är ju hela tiden så att modet, att det kommer upp nya lookor och ny fashion och nya ideal och sådär hela tiden. Och då är det fint om man har kunnat samarbeta då med ett gäng som vet precis vad som gäller. För de har då lyssnat på materialet och de försöker få en bild utav hur de tycker att det ska se ut det här. Ja, att du har varit i USA och gjort en platta producerad av bland annat Peter Cetera, det tror jag inte kan ha undgått någon svensk idag. För du har fått väldigt fina recensioner, det har skrivits mycket om det. Men vad jag undrar är hur du kom dit. Hur övervann du flygrädslan? Ja, jag har inte övervunnit den. Nej. Den är som den är. Och det var fruktansvärt. Band om dig eller? Så illa är det inte riktigt. Nej. Utan om jag får en tillräcklig utmaning och jag bestämmer mig för att göra en grej. Om det är att jobba eller att åka på semester, så gör jag det. Men jag har alltså inte flugit på 3 år. Och det är en fruktansvärd press för mig att ge sig ut på en flygresa. Varför var just det här en tillräcklig utmaning? Därför att Peter Cetera har för mig alltid varit en jättebra röst. Han har skrivit väldigt många fina låtar. För Chicago. Ja, och Chicago är en sån här jättefin grupp. Och Bruce Gage, som då är här idag. La Isla Bonita. Har skrivit La Isla Bonita och han är alltså medproducent på LP:n. Och när jag märkte att Peter var väldigt intresserad av att göra det här så ville jag naturligtvis ställa upp också, för jag var väldigt intresserad också. Men man undrar ju ändå, du har din så att säga, du har redan haft en världskarriär, du har pengar på banken, du lever ett liv som är ganska tillbakadraget. Och så plötsligt så dras Agneta till rampljuset igen. Jo, men det har med att göra att man har inom sig, man känner att man vill så mycket, man har så mycket inom sig som man vill ska komma ut. Och när det stämmer överens då, antingen det är musikaliskt eller film eller vad det är, och när det kommer en tillräckligt bra utmaning eller en chans, då tar man den. Det spelar ingen roll, man blir aldrig blasé. Jag har till exempel sålt guld redan av den här LP:n som ska ut nu i förhandsorder. Och jag tycker att det är helt enormt och jag är så lycklig för det. Så nu ska du ut på världsturné och möta publiken runt om? Nej, det ska jag inte. För att det kan jag inte göra. Där känner jag mig begränsad. Jag vet vad jag behärskar och vad jag vill göra, vad jag kan göra. Men jag vill inte hålla på och resa runt. Varför inte?
Därför att jag lider av flygrädsla och därför att jag inte vill vara för mycket hemifrån. För att jag har varit det. Jag har hållit på i den här branschen nu i 20 år. Och jag har gjort de här slavåren. Men när man såg den här tjejen 1974 som vann i Brighton, då älskar du att stå på scenen. Det syns ju. Stå på scenen, det är en sak. Men jag pratar om resorna. Om att vakna på olika hotellrum i olika städer. Det är jättejobbigt. Men hur ska det nu gå då? Du måste ju ut och så att säga lansera den här skivan runt om i Europa. Jag måste inte. Nej, det behöver du inte. Nej, det finns vissa sätt att nå ut ändå. Va? Jag tycker det är kul att göra vissa tv-program. Jag tycker det är kul att göra videos. Jag tycker det är kul att göra radioprogram. Men att resa runt, det är jobbigt för mig. Du känner inte något tryck från att publiken vill se dig? Att det är krav från dem? Det är klart att jag känner. Och jag skulle hemskt gärna vilja nå dem. Men jag kan nå dem ändå. Jag kan alltså göra videos här hemma som når ut då. Och jag ska göra så mycket jag kan. De kommer ju fortfarande hit. För de sitter ju och väntar på dig utanför huset. Ja. Från hela världen. Ja, de gör det. Ja, det är jätteskönt. Det är det? Ja. Jo, sen undrar jag också. Du talar om att du vill vara hemma med dina barn. Men det kommer ju en dag då de inte kommer behöva dig så mycket. Ja, det upplever jag redan lite grann. Ja. Vad gör du då? Fast de behöver mig ändå hela tiden. Även om de verkar när de inte behöver det. När ska du ta hand om din egen talang då? Det gör jag hela tiden. Jag har alltid kunnat kombinera det här med att vara artist och mamma. Det har varit svårt stundtals, men det har alltid gått. Dåligt samvete? Det har man alltid. Som mamma eller pappa eller... Jag tror även om man bor tillsammans och är gifta och lever i en hel familj så har man kanske dåligt samvete ändå. Du är väl vår mest berömda ensamstående dubbelarbetande flerbarnsmor idag? Ja, jag vet inte. Det finns säkert flera som har jobbigt ibland. Ja. Din image är att du vill gärna vara lite som alla andra. Ja, jag är som alla andra. Det är väl precis det du inte är? Jo. Va? Jo, men det är jag. Jag är så jättevanlig. Så du anar inte. Ja, det är möjligt att du är jättevanlig, men jag menar, det här sitter ju liksom 50 kilo karisma och bara liksom... Ja, eller var det nu 45? Nej, det är väl kanske att vara... Ja, lite mer än nog. Ja. Oavsett det så sitter en satans massa karisma här. Ja, och mycket energi. Ja. Det var hemskt roligt att ha det här. Jag tycker vi ska välkomna Bruce Gay.